Ja. Så är det måndag. Ny vecka. Kunde ju hoppa på nya möjligheter, men nej. Så här. Det blir en bättre dräkt en dag i Merida idag igen. Men det är väl kanske lite bättre här än i Stavanger, för i Stavanger är det väl snö så vitt jag vet. Det är nog förbannat dritt. I Stavanger har det blivit 3 plusgrader nu. Så man kan ju hoppa på att den snön regnar veck i löpet av dagen. Och här så kan man hoppa att det slutar regna i löpet av dagen, för imorgon så ska det visst nog inte komma regn. Men för hoppa, för nu är med drittleje av regn. Ha en fin dag. Det är inte bra att man har något så fantastiskt som Google Translate, så gör att till och med YouTube-video blir automatiskt översatt. Denne här videon här är en av mina många historiska TV-opptag. Det är en tur med Jennifer Lunds på Lysefjorden. Och det mesta av den dialogen är ju på norsk, men allt blir ju texter på engelsk. Se det fantastiska resultatet.